Nästa. Vi har Magnus är 39 år äldre än Kim. Produkten av deras födelseår blir 3.847.102. Vilket år föddes Magnus? Som vi har Kim nu då, som vi vet inte när han föddes. Vi säger X. Och sen Magnus, han är 39 år äldre, så har vi X subtraherar med 39. Tänk på det så här. Jag till exempel, jag är född 1975. 1975. Någon som är född 39, som är äldre, 39 äldre än mig, så jag måste ta bort 39 därifrån så att jag vet vilken är den personens, när den är personens född. Det är samma princip här som jag har använt här. Okej? Och då, deras produkt, alltså x multiplicerat med x, så tar jag 39 i parentes är lika med 3.847.102. Och då om vi multiplicerar in x där så har vi x upphöjt till 2, så tar vi 39 x addera med, om vi subtraherar också den här båda led så har vi, så tar vi 3.847.102 är lika med 0. Vårt pi nu, det är ju andra grads funktion så vi kan läsa pi-formel. Så har vi pi är negativ 39. Och sen Q är negativ 3.847.102. Så har vi x är lika med negativ 39 genom 2 plus minus roten ur. Negativ 39 genom 2 upphöjt till 2. Subtraherar med negativ 3.847.102. Okej. Så har vi 19,5 där. Plus minus roten ur. Negativ, negativ, det blir positivt. Så skriver jag bara 19,5 där. I kvadrat. Plus 3.847. Nej. 47.102. Det är för mycket siffror. Så, nu har jag 19,5 plus roten ur. Vi har 19,5 i kvadrat addera med, jag måste ha parentes där. Just det, jag nästan glömde den. Oj. 3.847.102. Okej, så fick vi 1981. Så Kim är född, x här, 1981. Född år 1981. Det vill säga, Magnus måste vara 1981 minus 39. Så 1981 minus 39, så har vi 1942 år. Så.